Jag ska beräkna det här. Så då får vi se. Ska vi räkna med hjälp av prioriteringsreglerna? Multiplikationerna ska göras före subtraktionen. Så 7 multiplicerat med 5, det är 35. Sedan ska jag dra bort 3 gånger 9. 3 gånger 9, det är 27. Och 35 minus 27, det är 8.